Det här är så Du försöker ni något? Ja, vi ska titta på ett exempel med punkter. Och tanken är att man ska mata in punkter i ett koordinatsystem med x och y på det här viset. Och sen ska programmet bara tala om för oss vilken punkt ligger längst till vänster och vilken punkt ligger längst till höger. Och i det här fallet så är det ju den här punkten som ligger längst till vänster för att den har minsta x-värdet. Och den här punkten ligger längst till höger för den har största x-värdet. Och programmet ska funka på det här viset att det börjar på att säga ja, det ska säga skriv punkter och avsluta med punkten 0, 0. Men det var kanske att skriva, så man får skriva in typ 1, minus 1 för den här punkten, 3, 4, 3, 1, 4, 2 och sen avsluta med 0, 0. Och sen ska programmet säga då att vänstraste punkten, ja det var 1 minus 1. Och den ska säga att högraste punkten var 4, 2. Så låt oss då göra ett program som åstadkommer det. Och för att lagra punkterna, vi tänker oss att vi lagrar dem i struktar som heter punkt med x och y. Och det verkar vara heltal vi jobbar med här, så att det blir lite lättare än det alldeles. Det är lite lättare. Och vi gör också så att vi lagrar alla punkterna internt i programmet i array. Och 00 är bara avslutning här, så den punkten finns inte mer. Det bara för att vi ska se att det tar slut. Och då skriver jag brädvårdning kul. STDIO.h strängar tänkte jag att använda mig av. Så att vi nöjer oss med STDIO.h. Och strukt punkt skapar. Och då brukar man göra så att sådana här nya datatyper, man gör dem inte inuti main-funktionen, utan tanken är att de ska gälla hela programmet. Så jag skriver den före main-funktionen. Jag har ett x-värde och ett y-värde som är heltal. Så. Och sen kommer du ihåg också att det är bra att hålla reda på max antal punkter. Vi ska ju lagra dem i en array, så då kommer du ihåg ett visst antal punkter som är maxantalet. Arrayen har en viss storlek. Och då kan vi använda oss av den här brädvård-definen. Maxpunkter kan vi kalla det. Och låt oss säga, för att det ska bli lätt att rita, så säger vi 7 punkter är max. På riktigt skulle det ta åtminstone 100. Och så börjar vi med main-funktionen. Och det första jag gör i main-funktionen är att skapa själva den här arrayen med alla punkter. Den heter då datatypen strukt punkt. Och sen ska arrayen ha ett namn, och den kan heta punkter till exempel. Och hur många punkter ska det ha i arrayen? Jo, det ska vara maxpunkter. Så. Och om jag frågar så här, varför har jag inte skrivit plus 1 då? Då har jag haft en ganska många grejer som jag har gjort. Maxpunkter plus 1, varför står det inte så? Ska vi inte ha ett sträng avslutningstecken också? Nej, så är det inte strängare du skriver? Nej, det här är ju inte strängare.
det här är något helt annat. Det är bara strängar som är strängningsskärmsteg. Däremot, när vi nu har våra relay punkter som jag ritar här uppe med 7 stycken punkter, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, med X och Y allihopa. Så jag behöver något sätt att hålla reda på hur många punkter jag verkligen har lagt in. Jag skulle ju kunna avsluta med punkten 0 eller så, men om man vill tillåta alla möjliga punkter här så får jag ha en annan variabel som heter till exempel antal punkter och som håller reda på hur många punkter jag verkligen har. Och jag börjar med att sätta den till 0. Nu ska jag skriva lika med 0 här så att den får startvärdet då. Och då kan man då titta i antal punkter. Hur många punkter som finns i dig just nu. Och så ska vi mata in punkter. Jag skriver printf. Skriv. Ny rad verkligen också. Det ska vara ett lasexempel. Ja! Jag fortsätter med samma program. Här. Jag ska alltså läsa punkter bestående av ett x och y-värde ända tills jag matar in punkten 0. Och vi kan göra på lite olika sätt, men någon form av loop kommer vi behöva. Och låt oss också göra variablerna x och y så att jag har någonting att läsa in till. Och då kan vi använda den här varianten där man läser in en punkt före loopen. Sen i loopvillkoret kollar man är det 0. Och det inte är 0, då behandlar man den här punkten. Och sen i slutet av loopen så läser man in nästa punkt. Så att jag skriver så här. Scanf, vi kommer ihåg läsa in saker gör med scanf. %d för att läsa in 2 stycken deltal. Och de läser in till x och y, så jag skriver octecken x, komma octecken y. Och så ska vi ha en while loop med ett lämpligt villkor som jag strax ska skriva. Men jag gör hela loopen här och så skriver jag samma scanf här på slutet för att läsa in nästa punkt. Scanf %d, komma octecken x, komma octecken y. Men det där villkoret i while loop, hur ska det se ut? Vi ska ju läsa ända tills vi hittar punkten 0. Då ska vi sluta läsa. Så hur ska while-villkoret se ut? Något förslag? X och y ligger ju i variablerna x och y, så att villkoret borde på något vis titta på x och y. Men vad är det jag ska skriva för något? X från 0 och y skilt från 0. Är det rätt? Vad händer om jag matar in punkten? Vi kan ta den första, 1 minus 1. Kommer vi att köra vidare i loopen? Ja, det kommer vi att göra. För att den kollar x skilt från 0. Ja, det är det. Bra. Y skilt från 0. Ja, det är det. Sen tänker vi oss att vi matar in 3 0. Det är ju inte 0. 3 0 ligger väl där, tror jag. Vad gör den då? Den kollar, är x skilt från 0? Ja, det är den. Är y skilt från 0? Nej. Så hela villkoret, sant eller falskt? Falskt. Precis. Så den där kommer ju bara köra så länge både x och y är skilda från 0. Så fort jag har en nolla, antingen som x eller y, då hoppar jag ur varje.
Det var inte det vi skulle göra. Utan jag ska köra tills jag verkligen matar in noll och en nolla till. Det vill säga, villkoret är att x ska vara lika med noll och y ska vara lika med noll. Det är då man ska avsluta. Då kan man säga att vi kör while not hela det är sant. Så kan man skriva i villkoret. Eller så använder man de Morgans eller de Broglies lag eller vad det heter för det. Och skriver om det till x skilt från noll eller y skilt från noll. Det vill säga, jag ska inte skriva och här, jag ska skriva eller. Man kan ha, bägge de här funkar, bägge gör samma sak. Den här säger att antingen ska vara x skilt från 0 eller y ska vara skilt från 0. Eller så säger vi att det ska inte vara så att bägge två. De här säger samma sak. Välj den ni tycker är tydligast och jag valde nu eller-varianten. För det räcker ju med att ett av x och y är skilt från 0 så ska vi köra. Så därför ska jag ha en. Ja. Vi bör kolla att antalet punkter inte redan är max. För om antalet punkter nu när vi kommer in här redan är max. Ja, då är ju regeln full och vi kan inte lägga in den här sista punkten. Så jag gör en koll här. If antal punkter är lika med maxpunkter. Då ska vi på något vis hantera det. Och hur ska vi hantera det? Vi kan ju avsluta hela programmet. Vi skriver ut ett felmeddelande och anropar exit. Eller skriver return. Så att programmet avslutas. Vi väljer något sätt att hantera det. Inte fel fullt. Så. Och sen tror jag vi har sett funktionen exit. Man kan skicka med exit failure. På det viset. Då avslutas det. Och det är förresten så att ska det funka nu så måste vi inkludera stdlib. Exit failure finns i stdlib.com. Det vill säga här i början ska det stå brännbord. Include stdlib. Och det är ju sådana saker som man får hjälp med kompilatorn av att han talar om att man har glömt. Eller talar om att det där är funktigt. Det här däremot hade vi inte fått hjälp med kompilatorn. Vi hade bara märkt att programmet inte funkade som det skulle. Ja, vad är det vi har kvar? Jo, vi måste ju lägga in den här nyss inlästa punkten i array. Och då skriver jag på det här viset. Talen klammer antal tal. För ni kommer ihåg att i och med att array börjar på noll och så vidare, så är det så att variabeln antal tal på ett rent magiskt sätt funkar både för att ange antal tal som faktiskt är inlästa eller antal punkter som är inlästa och som numret på nästa plats i dig. Den är ju inte antal tal utan det är ett antal punkter, precis. Antal punkter heter det. Talet, punkt, antal, talen, klammer, antal punkter, slutklammer. Punkter, antal punkter. Ja, det heter det också. Vi gör om allting. Vad sa vi? Punkter, klammer, antal punkter. Punkt x är lika med x. För att lägga dit det inlästa x-värdet. Och till att börja med så är det 1. Så det kommer att hamna där.
Och om man nu tycker att det är något konstigt att vi har två x här, blir det inte någonting förvirrande. Så nej, det blir det inte, för att det här x:et, det är variabeln x som jag har skapat här. Den ligger så att säga lös. Det här x:et, ja, det är ju x:et som finns inne i den här punktstrukturen. Och de kan kompilatorn hålla skilda ut. Okej, så är det y som ska läggas dit. Punkter, klammer, antal punkter, punkt y ska vara lika med, eller sättas lika med y. Vår andra inlästa koordinat. Och så är det två grejer vi behöver göra här. En uppenbar grej som känns lite riktigt också. Vad behöver vi göra mer i loopen? Öka på antalet. Ja, antal punkter måste ökas med. Till exempel genom att jag skriver plus plus antal punkter här. Och sen är det en grej till som jag väldigt gärna vill göra. Och det är att indenteringen är nu fel. Det ser ut som att scanf där inte är på samma nivå som alla de andra, men det är scanf och alla de andra ligger liksom på samma, de är allihopa satser som är inne i loopen. Så att därför bör vi flytta in scanf en bit också så att det blir snyggt och lätt att läsa det här. Okej? Okay. Så kör vi programmet tills man så småningom kommer fram till 00. Så att vi har så lagt in 1, minus 1, 3, 4, 3, 1 och 4, 2. Och antal punkter är 4. Och det vi behöver göra nu då, det är att gå igenom de där inlästa punkterna. För att hitta den vänstraste och den högraste. Hur gör vi då detta? Jag börjar med att göra ett par variabler som jag kallar, jag skulle kunna kalla den vänstraste och högraste. Eller varför inte bara min och max? För om man tänker sig att vi ordnar punkterna efter hur de ligger på x-axeln, ja, då har vi en minpunkt och en maxpunkt. Och sen ska jag alltså gå igenom de här antal punkter, stycken punkterna. Och så ska jag hitta den med minst x-värde och den med största x-värde. Och hur gör man då med punkterna min och max? Ja, jag kan ta och lägga in, här har jag minpunkten och här har jag maxpunkten. Och det som är intressant är egentligen x-värdet. Y-värdet bara följer med. Jag kan ju börja med att sätta minpunkten till exempel 1000 och maxpunkten till minus 1000. Ja, i så fall, så länge som jag då har punkter med små heltal, då är det ju så att så fort jag hittar en punkt, till exempel den första, så kommer den att ha ett mindre värde än 1000. Så att då kommer jag direkt att se att den första punkten är den nya minpunkten och motsvarande maxpunkt. Eller så gör jag så här. Minpunkt. Vi skriver ihop det lite ordentligt. Min är lika med max är lika med punkter index 0. Så är det. Vad är det som händer där? Jo, vi vet ju att vi kan
kopiera en hel punkt i en enda tilldelning. Och sen vet vi också att i C så kan man skriva sådana här hopkedjade tilldelning. X är lika med Y, lika med Z är lika med 7. Då tar vi 7 och lägger i Z. Och sen lägger vi 7 även i Y och även i Z. Så att det jag gör här när jag skriver min är lika med max är lika med punkter 0, det är att jag tar punkter 0, 1 minus 1. Och så lägger jag den både i punkten min och punkten max. Så här står det 1 minus 1 och där står det 1 minus 1. Så. Okej. Okay. Och varför gör jag det? Jo, det är för att få ett bra startvärde på den minsta och den största punkten. Till att börja med den första punkten. Ja, den här. Innan jag tittat på de andra så är det här då, tills vidare både den vänstraste och högraste punkten. Och så går jag igenom alla de andra punkterna en efter en, jämför med den hittills vänstraste punkten och kollar, ligger den här längre till vänster? I så fall så är det den punkten som blir den nya vänstraste punkten. Och jag jämför med den hittills högraste punkten och ser om den ligger högre än den. Ja, i så fall blir det den nya högraste punkten. Så då gör jag en liten loop. Och vad ska den gå från? Jo, for int i är lika med, vad ska jag börja med? Ska jag börja med 0 eller ska jag börja med något annat? Jag kan börja med 0, det är inget fel i det. Så att jag börjar med att titta på den första punkten. Men den har jag ju så att säga redan lagt in i min max. Så att då kan jag börja med den andra istället, den med index 1. Så att jag gör en for då. For int i är lika med 1. Så länge som i är mindre än antal punkter. Det vill säga, jag tuggar på ända tills det är punkt 3 här och sen när jag kommer till index 4. Och det är ju förbi punkterna någonstans. Och sen ska jag plus plus i här för att stega upp i nästa varv. Och i varje varv här så ska jag så kolla om x-värdet på den här punkten ligger till vänster om den hittills vänstraste så ligger vi. Och så är det det som är den nya. Det vill säga, if punkter klammer i slutklammer punkt x är mindre än min punkt x. Ja, då ligger den till vänster och då är det den här som är den nya vänstraste punkten. Jag skriver min är lika med punkter klammer i. Så. Och så gör vi samma sak med max, det vill säga den högraste punkten. Om x-värdet på den här punkten som vi tittar på just nu ligger till höger om den högraste punkten, då är det den som är den nya högraste punkten. If punkter klammer i slutklammer punkt x är större än max punkt x. Ja, då är det den här som är den nya max. Max är lika med punkter klammer i. Så. Så det vi gör här i den här forlumpen är alltså att gå igenom alla de inlästa punkterna och leta rätt på den vänstraste och den högraste. Så att när vi nu kommer hit, ja, då ligger den vänstraste i min och den högraste i max. Så då ska vi bara skriva ut dem som vi gjorde där bort. Jag skriver printf. Jag skriver v. Kolon. Procent d. Procent d. Och sen om jag ska skriva då exakt likadant som jag gjort här så ska jag ha H, kolon, procent D, och så ramslut.
Och sen så ska jag då bara skriva ut x och y för min och x och y för max. Det vill säga, efter kommatecknet här så skriver jag min.x, min.y, max.x, max.y, slutparentes, semikolon. Så skriver jag alltså ut vänstra sidan. Och därmed är programmet klart, så att jag skriver return 0, slut. Och jag ska väl påminna dem om att kompilera man i Visual Studio med dess urgamla C-dialekt, så kommer jag få en del kompileringsfel. Den har på den här raden där och på den raden och på den raden. Hur var det? Behövde jag lagra de här punkterna i en array? Nej, jag tror inte att du behöver spara dem någonstans egentligen. Mer när du skriver in dem. Du bara tar en och en istället. Ja. Jag hade ju funkat att kolla det här med vänstrast och högrast allt eftersom jag skrev in. Jag sparar bara den vänstrast och högrast punkten. Och så för varje ny punkt som jag läser in så kollar jag, jag ligger den till vänster och den vänstraste, eller till höger och den högraste. Ja, då är det då den som är den nya, hittills vänstraste respektive högraste. Så egentligen är det onödigt att ha den här rejen i det här projektet. Det är till och med dumt att ha den. För att, som vi sa då, det krånglar till programmet och det inför en extra begränsning på maxpunkter. Men låt oss kolla på ett lite annorlunda program där man faktiskt kommer att behöva mellanlagra. Säg att vi inte bara ska hitta den vänstraste högraste punkten, utan vi ska hitta de två punkter som ligger längst ifrån varandra. Och i vårt exempel här, vilka är det? Den och den. Ja, jag tror att det stämmer. Vi som människor tittar på det och så ser vi direkt att ja, det är nog de där. Datorn däremot har ju inte det här ögonmåttet, utan vad datorn ska göra om den ska hitta de små punkter som är längst ifrån varandra. Och vad får den göra då? Då får den börja med att räkna ut avståndet mellan alla punkter. Här har vi ett avstånd, här har vi ett avstånd och där har vi ett avstånd. Och så har vi ett avstånd där. Och så har vi ett avstånd där, och så har vi ett avstånd där. Det var alla tre. Och så, när man går igenom alla dessa avstånd, ja, då får man hela tiden hålla reda på vilket var det som var längst hittills. Och hittar man ett som är längre, ja, då är det det som är det nya avståndet. Och för att kunna göra det där, funkar, kan man göra det där allt eftersom man läser in punkter? Nej, det går ju inte. I och med att jag ska göra alla kombinationer så måste jag jämföra varje punkt med var och en av de andra punkterna för att kunna räkna ut avståndet. Så att jag behöver ha alla punkter tillgängliga. Så att då behöver jag mellanlagra. Så att om vi tänker oss att vi ändrar programmet lite grann. Att istället för att det bara skriver ut vänstra och högra så ska det skriva ut att ja, det var de här två punkterna, 1 minus 1 och 3, 4, som låg längst ifrån varandra. Och så kan vi skriva ut avståndet också. Då har vi lite bättre nytta av den här vägen. Och vad är det vi behöver ändra i programmet? Ja, inläsningen ser precis likadant ut. Det är fortfarande samma inläsning. Det vi behöver ändra är alltså den här delen som räknar ut. Först vänstraste och högraste och sen skriver ut det. Så att, om vi tänker oss att programmet är likadant och så bara stryker vi
den biten och den biten. Och börjar om och skriver den. Jag behåller... Vi behöver inte skriva det här en gång till, utan det här är bara en alternativ avslutning på programmet. Jag gör så här. Jag behöver, som resultat av min genomgång av punkter för att hitta en sorteringsbox, så behöver jag två saker. Jag behöver startpunkt och slutpunkt, P1 och P2. Eller start och slut kan vi kalla det. Så jag skriver strukt punkt start och slut. Och så börjar jag att sätta både start och slut. Till punkt nummer då. Som är första. Det vill säga, jag säger att ja, den hittills längsta sträckan vi har hittat, det är från punkten här tillbaka till sig själv. Och den kommer ju förstås att vara noll. Och så gör jag en variabel som heter avstånd. Maxavstånd tror jag kan det istället. Jag sätter den till noll för att, ja, från början är den ju noll. Och det jag ska göra nu när jag har ett startvärde på det hittills längsta avståndet här, och hittills de start- och slutpunkterna på det hittills längsta avståndet. Ja, det går igenom alla de här kombinationerna. Och hur gör jag det? Hur ska jag gå igenom alla de där möjliga sträckorna för att se vilket som är längst? Nästa på. Jag gör så att jag går först i en yttre loop igenom var och en av punkterna. Den, den, den och den. Och sen för var och en av dessa punkter, till exempel den här, så går jag igenom alla de andra för att räkna ut avståndet. Så att det blir alltså en for-loop inuti en andra for. For, int, nu kan jag tala om P1 och P2. For int P1 är lika med 0, så länge som P1 är mindre än antal punkter. Plus plus P1. Så, det är den yttre loopen som går igenom alla startpunkter. Och sen inuti den så har jag en loop till som går igenom alla slutpunkter. Jag kallar dem P2. Här inne alltså, i kroppen på den inre loopen, där kommer jag ha alla kombinationer av punkter. P1 och P2. Alla kombinationer som man kan ha av punkter. Inklusive punkter som kombineras med sig själva. Alltså från den första punkten till den för tillbaka till samma punkt. Nu kommer du få en massa dubbelt. För du kunde ha sett startbädd på P2. Startar du med första gången med 1 och sen andra gången med 2. Jag kan helt enkelt skriva P2. Nej, fel. Nu ska jag förresten med. För att slippa det här problemet att jag kommer att kolla dels avståndet från den till den och sen senare avståndet från den till den. Då kan jag alltså istället för att börja på 0 här inne så kan jag börja på P1 plus 1. Programmet kommer fortfarande ge samma svar, men det blir lite mindre arbete att göra för. Okej? Ja, vad är det jag ska göra? Jag ska ta P1 och P2 och räkna ut avståndet emellan. Och hur räknar jag ut avståndet emellan? Pythagorasatsen. Jag har väl sett exempel på det, så jag skriver bara rakt av här. Jag kallar avståndet för avstånd. Och ni kommer ihåg Pythagorasats, kvadratroten ur. Kvadraten på
Punkter, klammer, p1.x minus punkter, klammer, p2.x. Då räknar jag ut avståndet i x-led mellan punkt p1 och p2. Och jag ska upphöja till 2, så jag skriver 0,2 där. Plus avståndet i y-led i kvadrat, så jag skriver pau. Punkter, klammer, p1.y minus punkter, klammer, p2.y, 0,2 för det ska vara kvadrat. Och sen ska jag här borta ha slutparentesen som hör ihop med den där parentesen där. Och det är inte alls förbjudet att dela upp det här i flera steg. Det är nog till och med jag rekommenderar, för det blev ganska långt. Ja, hur vet du om jag har hittat ett hittills nytt längsta avstånd? Ja, det är om det där avståndet som jag nyss räknade ut mellan två punkter är längre än det gamla maxavståndet. Så jag skriver if avstånd, det som jag nyss räknade ut, är större än maxavståndet, alltså det gamla maxavståndet. Ja, i så fall så har jag hittat ett nytt maxavstånd. Och då är det alltså det som är det nya maxavståndet. Jag skriver maxavstånd är lika med avstånd. Och så måste jag också hålla reda på de två punkterna start och slut. Jag skriver start är lika med punkter, klammer, p1. Och slut är lika med punkter, klammer, p2. Så då sparar jag undan de här aktuella två punkterna som jag tittar på som den nya startpunkten och slutpunkten för det hittills längsta avståndet. Notera nu då, när man har nästlade loopar, då måste man ha två olika loopvariabler. Det går inte att ha samma, då blir det väldigt kapsulativt. Och är det väldigt många punkter man har, en miljon punkter eller så, då kan det här programmet bli ganska långsamt eftersom man inte bara tittar på en miljon punkter, utan för varje, var och en av de där miljoner punkter så tittar man på i genomsnitt en halv miljon andra punkter. Så det blir väldigt mycket avstånd att räkna ut. Men det funkar. Och så länge man har små datamängder, mindre än ett par tusen punkter, så går det jättefort. Okej? Ja, det enda som är kvar nu är utskriften på slutet. Vi ska skriva ut max avståndet är procent f mellan procent d och procent d. Så att den till exempel skriver ut att max avståndet är 4,9 eller vad det kan bli mellan 1 minus 1 och 3,4. Och var får vi de värdena ifrån? Jo, vi får dem från variabeln maxavstånd. Och sen är det ju start och slut som innehåller punkter. Så jag skriver start.x, slut.x, nej, start.x, start.y och slut.x, slut.y på det viset. Return 0, slut på mig. Jag har glömt en sak som får inkludera math. Ja, inkludera math.h, för att nu använder jag kvadratrotsfunktionen och pi-funktionen. Så någonstans här så ska man få plats för include
Så. Nu har vi ett lite mer avancerat program som faktiskt använder sig av den där vettigt. Och ska man vara ännu mer avancerad så kan man försöka hitta på en bättre algoritm än att räkna ut alla avstånd. Kanske kan man hitta på ett smartare sätt än att göra fullständig utsökning som man kan. Men det lämnar vi till en annan. Okej, inga frågor? Då är vi färdiga. Thank you.